Klart. Ett. Två. Kör. Då blir vägen V65, fjärde avdelning, invändigt och rätt on good terms, galopp för 6, Beautiful Holiday. Här kommer nummer 3, Versailles, och utmanar och tar ledningen. Långt utifrån också nummer 7, Lankam Eson. Så nu landar först i andra spår snett utvändigt ledande 3, Versailles. Klopp i starten var det också för nummer 8, Sugar Di Poggio. Vi får ledarskifte ur svängen nummer 7, Lankam Eson, har nu täten följt av 3, Versailles. Sedan tredje invändigt för ett on good terms, 500 meter på 19,7. Framåt först i andra spår, nummer 2, Sasha Trost. Som på övriga spår följer 5, Liliana Liv, fjärde invändigt 11 i fokus. Fram i tredje utställning, nummer 4, Excellent Conway Club. Där bakom näst sist i fältet har vi nummer 9, Ambassadör Dan. Och allra sist, där avslutar 12, Rizzo. Ledningen Falsig och Sjuland Kamilsson som är på väg upp för passeringen 1000 meter. Först i andra spår vandrar på Sasha Trott. I rygg på ledaren finns Trever Sajt. Andra utvändigt 5, Liliana Li. Varvet på kilometer tiden 18,8. Tredje utvändigt 1, on good terms. Tredje utvändigt 4, Excellent Conway Klaus. Fjärde utvändigt för 9, Ambassadör Damm. Femte utvändigt i kön 12, Rizzo. Allra sist på innerspår nummer 11, Exoticus. Så ser fältet ut när vi har drygt 1300 meter kvar till mål. Då gör Stefan Persson slag i saken. Han avancerar i tredje spår med nummer 9, Ambassadör Dan. Samtidigt som ledande 7, den Kamesson är på väg upp för passering 1500 meter. Så kommer 9, Ambassadör Dan via tredje spår. 1500 på kilometer tiden 18,8. 9, Ambassadör Damm utvändigt ledande 7, den Kamesson inför slutrundan och gett andra utvändigt på Sasha Trott är utledande. Diskvalificerad med 6, Beautiful Holiday, Veijo Heiskanen. Tredje utvändigt har 5, Liliana Li. Som tre på innen 1, on good terms, fjärde invändigt nu. Fjärde utvändigt nummer 4, Excellent Conway Class, som tappar stilen lite grann sist i andra spår 12, Rizzo. Ut på den sista bortre 7, den Kamesson leder 9, Ambassadör Damm på utsidan. Där bakom 3, Versailles, 2, Sasha Trott i par. Via tredje spår, 4, Excellent Conway Class. 52 varv gick på 17,5. Vi har min i slutsvängen med knappa längdens ledning för 7, den Kamesson. Har 9, Ambassadör Damm på utsidan. 3, Versailles följer i rygg på ledaren. Med som två i tredje spår nummer 12, Rizzo, galoppen 9, Ambassadör Damm. Det är nummer 7, Lankam Eson som leder när klockan ringer för upplopp. Där bakom skuggar 3, Versailles. Vida spår provar nu 12, Rizzo. Men det är 7, Lankam Eson som har ledningen med mindre än 200 meter kvar. Följd av 3, Versailles som provar på stretchen. Ett on good terms kommer också långt ut i banan, nummer 12, Rizzo. Det är nummer 3, Versailles som utmanar 7, Lankam Eson. De är sida vid sida, stenhårt! Diskvalificerade nummer 2, Sasha Trott, Dan Widegren, och nummer 9, Ambassadör Am, Stefan Persson.
resultat. Lopp 6, 3, 6, 5, 4, V4, 2, 3 och lopp per segrande. Nummer 3, Versailles och Thomas Rundberg. AB 7, Danska Metod, Falsing, 3, B12, Ritz och Stefan Söderqvist. 3, 7.